Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. I dagens MMA-panelen ska vi prata om UFC 167 som gick av stapeln i helgen. Bör GSP lägga handskarna på hyllan? Och vi tar en diskussion om Superior Challenge som går av stapeln i helgen nu på lördag. Så var redo nu. Nu kör vi. Välkomna till MMA-panelen. Nu är det dags igen. Vi har haft två galor som har gått i helgen. Vi ska diskutera en gala som ska gå nästa helg. Paul Elvaje heter jag. Och med mig som alltid, ingen mindre än Magnus Jycken Cedenblad. Härligt. Härligt att vara här. Ja, skönt, skönt. Ja. Och bredvid dig har vi din siamesiska tvilling, Hesi Mokka. What's up? Ja. Patrik Syk. Jag har absolut inget med det här. Nej, det blev inte siamesiska trillingar. Det här blev lite obehagligt. Ingen pingis idag. Lite arg. Nej, fick pingis innan du kom hit. Alltså, de måste lida Aftonbladet och lagt undan pingisbordet. Och så står det rör dig med stora bokstäver. Exakt. Det var det första jag skrev. Mejlet bara till servicen här. Bara för fan, ställ undan det jävla pingisbordet. Så kan få någonting gjort. Vi får se om du kommer tillbaka. Jo Wallner kommer in nästa vecka och ska coacha er lite. Nu kör vi. Ja, bra. Vi ska börja att diskutera Rampage som klev in och gjorde sin debutmatch här i Bellator. Mot Magnus favorit, Joey Beltran. Det är min favorit. Nu ska ni få se hur det gick. Kolla in det här. With the top of the guard. Rampage swinging big now, knee to the body. Counter knee from Joey Beltran. Working the body and then bang, left hook right on the chin, right on top of that, right hook to the head. Rampage. Man, give me this mic. I'm sorry. Give me this mic. I'm so excited. I'm back. Been trying to tell y'all, Beyond Redney fixed my knees. He is the man. Y'all gonna see more knockouts. More people will get messed up. Everybody in my weight class better be shaking in their boots. Där hade ni den. Hesi, vad tycker du om det här? Ja, det var Rampage mötte en tjock, trött, omotiverad inhoppare som heter Joey Beltran. Som Magnus drar ut stup i kvarten på träningarna. Ja, du behöver inte skämmas, Mange. Det ser ut som det. Ja, men det var cirkus. Det var ingen match. Det, Joey Beltran är... Jag är fan mer fit än vad Joey Beltran är. Och att Rampage står och skriker att I'm back... Jag vet inte fan vad han tänker. Nej, de såg väldigt otränade ut båda två. Chipstuttarna på Rampage också, de ville jag. Och sen att det blir någon sorts kontrovers. Han hävdade att det var ju precis på signalen där en sekund innan. Och han hävdade, nej för fan, jag gick inte ner. Och hela arenan ser du benen bara liksom så här geléer ihop sig. Han hamnar på alla fyra och får en smocka till så att det... Det är ju så här, påminner om någonting som japanerna brukade så här koka ihop för ett antal år sedan. De tar två förrättningar som drar rätt mycket publik på något sätt och så blir det någonting ganska dåligt att ta det. Ja, men Joey Beltran är inte ens rolig liksom. Nej, det var väldigt, väldigt sömnigt. Han skickade i och för sig två leg kicks, det var ganska... Ja, han skickade faktiskt fler. Jag räknade dem, för jag märkte att jävlar, den där legkicken var inte dålig. Utan, och sen kom det flera stycken, så han skickade faktiskt sex legkicks under första... Jag somnade under den första två minuterna. Ja, precis. Och det får man ju ändå ge honom. Det var tydligt på någon sorts utveckling. Även om, back. He's back. Ja, knappast, men ja, det är inte så mycket att... Mange, vad innebär det här för Bellator att Rampage är med? Nej, men det kan vi dra lite publik, absolut. Alltså, han har väl en fanbase i alla fall. Så det är väl positivt att dra publik till Bellator. Men det är ingen direkt kvalitetshöjning, tycker jag. Mm.
det är inte så spännande kille. Man har sett han och han har inte blivit bättre. Han är en förrättning. Men han har lagt till leg kicks. Ja, men det är viktigt att påpeka. Bellator gick ju av stapeln nu i fredags och där var det där som var deras main event. På lördagen hade vi också en stor gala som skulle symbolisera 20-årsjubileumet för UFC där själva main eventet var, du får lugna dig nu Hessie, GSP mot Johnny Hendricks. Mange, vad säger du om den här matchen? Nej, det var avbryt ju... inte nu Hessie, Mange. Ja, tack. Tyst. Jag säger ingenting. Nej, men det är en jätterolig match. Jag är väldigt svårdömd, den går ju fram och tillbaka och det är små marginaler. Så att gå ut och säga att det är något jättekontroversiellt domslut tycker jag är fel. Det tycker jag inte. Och sen är det ju just det här poängsystem återigen. Det behöver ju diskuteras liksom. För det blir 10-9 i ronderna. Det är svårbedömt. Sen om man ska titta. Om man tittar Pride. Där var det lite så här. Vem gjorde mest skada? Och det är ju ganska uppenbart. Det tror alla är övertygade om att det var Henrik som gjorde mest skada. Men sen räknar man poäng. Räknar vem som har mest octagon control. Några nedtagningar och sånt. Ja, då kan GSP vinna matchen. Patrik. Bra, ta alla punkter och vi skippar Hesse idag. Jag tror vi håller lite på den salvan. Var det här den bästa GSP du har sett? Nej, det skulle jag inte påstå. Det var nog kanske inte den bästa Johnny Hendricks jag sett heller. Däremot så var det en ganska svårdömd match på många sätt. Just eftersom de var ganska dominanta i partier utav matchen. Det var ju inte någon som totalt ägde en rond. Det var väl någon rond som jag tyckte var ganska tydlig för GSP. Det var någon rond som var ganska tydlig för Hendricks. Men ofta så hade de höjdpunkter i ronderna. Så man fick liksom ställa en nedtagning och ett knä mot en rak vänster. Och några låga spark. Alltså det var väldigt svårt. Och när jag tittade på den så hade jag Hendricks som segrare i första, andra och fjärde ronden. Och det får jag väl stå fast vid. Men det är fram och tillbaka. Så det är precis som du säger, eller som du kommer säga, att när man är champ så har man någon sorts fördel med sig. Framförallt när det är jämnt. Det var samma sak med Alex och John Jones. Det är ganska jämförbart faktiskt vad som hände. Uh-huh. Okej, okay, kan vi alla bara ta ett djupt andetag nu? Nu kör vi. Varsågod Hessie. Yes. Nej, att säga att GSP förlorade den här matchen, som många säger, det kunde gått hur som helst. Men jag har en klar tydlig vinnare att GSP vann. Det kunde ha gått ut från att men jag personligen, måste jag vad jag tycker. Han vann rond 1. Rond 1 var ju där, det var ju balansvågen. Det var där man kunde dömt lite hur som helst. Men då skulle, om det skulle vara så patient hade gett det 10-10, då hade det blivit en draw. Då hade GSP fortfarande haft bältet. Rond 3 och 5 var det inget snack om. Han pushed the pace i femte ronden. Det var där matchen avgjordes. GSP för mig har, som du sa innan också, inte sett lika bra ut. Och jag tror en anledning till det är att han fick den här tummen mot Jake Shields. Och efter den här i ögat då förstörde någon lite bit av hans syn. Jag tror att synen har påverkat honom. Han har fått mer träffar efter den matchen än vad han någonsin har fått under hela sin karriär. Det är exakt Condit, Diaz och nu. Det är någonting som hände efter den matchen. Just då att han blev skadad, han fick det här ögonproblemet. Det jag är lite mest lack på är att Dana White går efteråt och säger att GSP förlorade 4 av 5 ronder och att Nevada State Athletic Commission måste läggas ner, att det här är typ en skandal. Jag personligen tycker jag att Alex var mer värdig mästare än vad Johnny Hendricks var. Jag tycker Alex gjorde mer för att Alex dominerar fjärde ronden, vilket han förlorar på grund av den här spinning elbow. Hade inte Alex fått den här spinning elbow, då hade Alex vunnit matchen. Och det var ingen situation där Johnny Hendricks, tycker jag, förutom rond 2 där han, åh nej, det där var nära. Men annars så tycker jag att Alex var en större skandal än Johnny Hendricks. Jag har GSP som en säkrare vinnare än vad John Jones var. Så jag tycker det är lite, ja, det är kanske taktik från Dana White att gå ut och säga, försöka få en rematch. Men du har väl också liksom haft lite kontakt med Dana White? Första gången i mitt liv så går jag och skriver ett mail till honom. Jag hittar någon mailadress första någonstans. Första gången i sitt liv, det hade varit kul om du hade gjort det varje gång. Hess is back, I know you don't answer me, but please. Men vi kallar det här höjden av envägskommunikation. Men jag har varit ju fan tokig att han går och säger något sånt där. Så kan man inte säga, tycker jag. Alltså att han är hans bästa champion, han som har varit med alla dessa år, så går han och säger, han förlorar.
säg att det är en kontroversiell match, att det kunde gå hur som helst. John Jones, Alexander Gustafsson var ju ganska klar med att John Jones won that fight. Och att John Jones ska möta någon annan innan det blir rematch. Du måste vara lite partisk också. Ja, men alltså, jag har inget problem med att han tycker att Johnny Hendricks borde vunnit den här. Det jag har problem med är att han går ut och så starkt säger det. Ah. Att han tar ställning mot domslut som faktiskt sker inom hans egen organisation. Att han dumförklarar en del. Jag vet att han gör det av kommersiella syften för att han vill bygga en rematch. Men han måste ju förstå att den här sporten som han jobbar med, MMA, det finns en del där som domarna har i. Han dumförklarar den delen genom att göra så här och på något sätt sätter sig själv över och säger att så här är det, att fan de här är idioter, men nu ska vi lägga ner det här. Och det tycker jag... Han säger jävligt... att GSP är skyldig att gå in och köra en rematch. Tycker du att han är det, eller har han rätt att gå i pension ifall han vill? Han är inte skyldig någonting. Alltså, han vann den matchen. Han är W. Hur du än vrider och vänder på det, vann han den matchen. Jag tycker däremot att Dana White är skyldig att ta ansvar över de som arbetar. Att säga att det är jag som är chef här. Det är mitt företag som har utsett de här domarna. Ansvaret ligger på mig, inte på de som sitter där nere och jobbar. För de har tagit ett beslut utifrån sin situation. Sen om det beslutet var bra eller inte, det är ju någonstans han som högsta chef som måste... Fast de bestämmer ju inte domare. Nej, jag vet. Men de får ju dem av Nevada State. Förvisso. Och det är en annan grej. Kanske borde UFC ha anställda domare ungefär som men ett förbund skulle ha. Men problemet blir då att de tror att då blir det att UFC bestämmer för mycket. Exakt. Så det är en konflikt där. Men han kan inte som högsta ansvarig för vad som händer där nere gå ut och kritisera på det sättet. Jag tycker det här med poängsystemet, det tycker jag är... Det är där har vi hela problemet. Ja. Jag ser det på det här sättet. Jag skulle hellre vilja ha 5 domare istället för 3 domare. Där 3 av 5 måste ge dig segern. För då är det flera olika infallsvinklar. Jag skulle vilja ha instant replay på hela... Så att du har en minut på dig efter matchen och kolla alla sekvenser och bla bla innan du ges till scorecard, speciellt när det är titelmatcher. Sen så skulle jag faktiskt att... Nej men alltså, om det skulle kunna vara så. Sen tycker jag att man ska kunna... Det ska vara som amatörbruksning. Att du vet vad det står. När du går in i sista ronden, du vet att det är 47-47 nu. Den som vinner den här ronden vinner. Att du efter varje omgång visar 10 poäng till GSP, 9 poäng till Johnny Hendricks. Då vet man. För jag vet personligen, jag tror att Johnny Hendricks stod lugnt i 5:e ronden. Han trodde att han hade saken klar. Ja, men han pratade ju om sina 70% och att det var tillräckligt. Det kändes som att han bara, efter 4:e ronden när han återigen dominerade GSP, då han bara, då är jag klar. Nu har jag vunnit, nu vill jag bara cruisa den här, akta så jag inte får någon spark. Han kommer inte kunna knocka med det, någon spark så kommer jag göra. Men hade han vetat att det stod 47-47 så hade matchbilden kunnat se helt annorlunda ut. Men ingen fråga till dig bara, du som ändå är fighter och fighters UFC, känner du någon oro över att gå till ett domslut med den här typen av problematiken? Ja, men det är ju såklart man inte vill göra det. Det är väl ingen som vill. Man har ju sett gång på gång nu på senare tid att det blir fel domslut. Och det är något som... Alltså, matcher kommer bli jämnare och jämnare. För folk blir bättre och bättre. Så det blir tajtare. Man tar ut varandras styrkor. Och det är liksom fler och fler matcher kommer gå till domslut. Så man måste göra något åt det här. För nu har vi ju sett hur många titelmatcher på rad är det vi ser att det blir så här. Mm. Det är nästan varenda titelmatch, för när det är 2 bra killar, går till decision. Och varje gång, titta liksom minus 70, vilka Frankie Edgar, hur många rematch hade han? Det var ju hela tiden, ja men nu vann han, ja, nu har han vunnit 2-1, men alla hade kunnat gått åt andra håll också. Sen var det ju Benson Henderson blev samma sak. Exakt. Och det blir så hela tiden, det är helt omöjligt. Hur kan man ändra det? Ja, man måste ju annorlunda regler på något sätt. Och vi hade ju en jättebra idé. Men det behövs ju göras om på något sätt. Det är inte tillräckligt tydligt. Som Patrik sa också, ronderna, vi tittade ju på rond 1 här. Och det är väldigt svårt att se. Det är fram och tillbaka, det är en nedtagning där. Ja. Det är ett guillotinförsök där som är lite halvdant ändå. Det är 2 armbågar där som är ganska hårda. Det är ett knä, det är någon spark, det är någon... Alltså, ni måste ju hitta... Alltså, det var ju lättare i Pride på den tiden. Då hade man ju 10 minuters första rond. Sen kan det ju också vara så här att...
du sitter som domare och du ser någonting ur en speciell vinkel som syns väldigt tydligt för dig. Mm. Medan nästa grej, de sitter utanför, du har bur i vägen och pelar. Och du har 50 000 på bakom och skriver. Så jag håller absolut med om det. Ha fem domare och ta bort den högsta den eller något sånt där. Åt något håll. Ja. För är det ojämnt, så som man gör i nästan alla andra bedömningssporter, där är det ju liksom ett poängsystem. Så tar du bort den högsta den lägsta, för man vet att det är någonstans där i mitten som sanningen ligger. Så att sen måste jag bara inflika en sak bara. Det här med att Dana White säger look his face, bla bla. Nu vet inte varför vissa människor har ju det i sig att man kan lätt bli blåa, lätt börja bli näsbor, och det är ingen hemlighet att GSP blöder jävligt lätt. Mot BJ Penn blöder. Har du sett BJ Penn blöda stackar någon gång? Han blir för fan, han fick ju 480 armbågar av GSP, han fick blöda lite näsblod. GSP fick en jabb i näsan. Fast där måste man ju säga, om man tittar vad man väger, för vem som gjorde mest skada och vem som var närmast att avsluta matchen. Det var John Hendricks. Självklart. Ja, och det tycker jag är något som borde väga tungt. Det är så här, han träffade med en jabb ner i första när inte han var så bra. Eller men det är just 10-9 rondsystemet. Det är en match i matchen. Jag vet hur det ser ut. Ja. Jag vet hur reglerna är. Men man ser att den andra är mycket mer skakad. Den andra har varit mycket mer nära att bli avslutad. Ja. Jag tycker det borde väga tungt för att man ska jaga ett avslut. Mm. Istället för att jaga poäng som det kan lätt bli. Sista ord därför, Emma, jag måste faktiskt gå vidare. GSP säger att han vill ta en vila, alternativt kanske gå i pension. Mm. Vad säger du om det här då? Han har ju gått otroligt mycket. Han blev väl den som har gjort flest minuter i oktagonen i och med den här matchen. Och det kan man ju förstå. Om man ser på hans senaste matcher så har han tagit otroligt mycket stryk. Precis som vi är inne på här. Och det är väl lite så konstigt. Han har tjänat tre. Han har tjänat otroligt mycket pengar. Någonstans känner han väl också att de här femrondersmatcherna börjar tära på hälsan helt enkelt. Det börjar vara jobbigt att möta de här duktiga yngre killarna. Och jag förstår honom. Men sen är det just det där att vara på toppen. Ja. Klättra till toppen, det är ganska motiverande. Vara på toppen ett tag, det är motiverande. Sen börjar... Nu är det ett jobb för han. Han har pengar, han har gjort allting inom sporten man kan göra. Så nu är det egentligen bara när han ska förlora. Du vet, han kämpar exakt. För att inte... Nu är det inte... krig efter krig efter krig för att med nöd och näppe behålla det där bältet. Ja. Som man har haft så länge nu, precis som du säger. Jag tror att om GSP är bara 80% av vad han brukar vara, så kommer han köra över Johnny Hendricks. Jag tycker inte ens Johnny Hendricks... Jag ser 5-6 personer idag som kan... Jag vet for a fact att om Condit möter Johnny Hendricks idag i en femrondersmatch, Condit kommer dra ut honom, slå ut honom, vad som helst. GSP använde inga sparkar i den här matchen. Han var steget, han var långsam, han kändes inte... Det var inte så här gamla trycket. Kolla Thiago Pitbull Alves match mot GSP. Vad han gjorde med Pitbull. Alltså, jag tror Thiago, om han får komma tillbaka så kommer han... slaktar Johnny Hendricks. Jag tycker att Johnny Hendricks är endimensionell. Han är okej på brottning, han har bra vänsterhugg. Sen är han väldigt långsam och han vinner inga ronder direkt och Johnny Hendricks. Han har ganska mycket meriter inom brottning. Ja, men han har det, men det är ju brottning. Han vann ju några ronder åtminstone i lördags. Ja, men det är absolut, men GSP det var 50%, okej. Okay? Men Hendricks var 120. Nej, men tack för det. Tack. Nu går vi vidare. Chaelsonen mot Rashad Evans. Mange, vad tyckte du om den här matchen? Ja, Chaelson efterbliven måste jag säga. Nej, men alltså på riktigt. Nu, det är andra matchen i rad. Det här ska alla titta, för det gör mot John Jones också. Han tar tie clinch när han står mot buren. Och det är, för att ta en tie clinch hemma, för att inte den andra ska kunna greppa dig i midja, så måste du kunna skjuta bak höften. Och han tar mot buren. Och John Jones tog ner han så. Chaelsonen tar ner han så. Han har blivit nedtagen tidigare så. Jag förstår inte varför han gör det. Jag förstår verkligen inte. För det är något så här helt basic. Och det var då han blev nedtagen och förlorade matchen. Och sen, alltså han såg ju inte vass ut. Han får ju gå ner i så fall till 84 igen. Men... Jag måste faktiskt säga att hans fysik för första gången. Han såg riktigt dålig ut. Han såg lite lös ut i kroppen. Och du har aldrig sett han. Nej. Det tycker jag känns rätt uppenbart att
Chelsea Honor har väldigt mycket verksamhet vid sidan av MMA, eller inte vid sidan av MMA, men vid sidan av träning just nu. Det är mycket media, det är mycket allt annat, och han är en väldigt uppskattad figur i de här sammanhangen. Men det är och han tackar ja till väldigt, väldigt mycket, och jag tror att hans träning har blivit lidande av det helt enkelt. Det är det man ofta säger med folk, att det första som folk tappar, det är just den här viljan att banta och sköta kosten och ta hand om sig själv, för det är inte alltid roligt. Och det ser man på många som börjar trappa av, eller man ser att det är slutet, det är ofta det här, man ser att det börjar bli lite sladdrigt, de är inte i samma form, det är inte det här, de har inte gjort det, för det är den tråkiga biten. Går ner och fightas några gånger inför en match, det är roligt. Men fråga bara, det är mycket snack nu om hur dålig Chaelsonen var, men då är min fråga, hur bra var det Chad Evans? Vi kan ju börja. Att Rashad is back är ju lite att ta i också, tycker jag. Nu mötte han en Chaelsonen som han klappade innan han fick några smällar. Alltså, det är så här bara, han kunde inte ta sig ur. Ni vet inte hur bra toppkontroll Rashad har, men alltså åtminstone försöka. Det var ju inte så att han hade dem i värsta positionerna. Han kunde inte komma upp och han är ju inte närmare toppen nu än man var före matchen. Nej, alltså, nej precis. Nej. Han är ju inte, det känns ju inte som att han är närmare en match mot Alex eller John Jones. Eller närmare att vinna en sån match. Det finns ju bara en, nu än man var i fredags. Liksom. Det finns ju en logisk väg för honom att ta. Det är en match med Dan Cormier om 6 månader. Det är den där logiska. Och någon tar dem blir number one contender. Det finns ingen annan. Rashard har ju slått alla andra som finns där uppe i toppen. Liksom. Alltså. Tuff Brasilien, Wanderlei Silva mot Chaelsonen. Hur intressant är den här matchen nu? Det måste ju vara. Alltså, det är bara i cirkus. Mm. Nu känns det som Chaelsonen kommer bara göra cirkusmatcher. Det finns inte supermatcher menar du? Alltså Wanderlei Silva, hur gammal är du, tror jag? Jag vet. Han är nog inte så gammal, han är 28. Nej. Men han är så jävla, de båda två är över, men ja. De drar ju bra tittarsiffror, tror jag. Det som ska bli intressant är ju att se Chaelsonen i Brasilien. Liksom. Mm. För att han är ju inte världens populäraste, han är inte helgonförklarad där nere direkt. Men det där är lite synd fortfarande med USC nu, om man tittar då, ja, Chaelsonen mot Wanderlei. Och så sparkar de en kille som John Fitch och Okami och sätter de upp en sån här match. Ja, jag förstår pengar, men någonstans tänka liksom på idrotten också. Drömmen tror jag för Dana White nu är att Anderson Silva slår ut Weidman och möter Vitor och Chaelsonen Wanderlei i Brasilien. De fyra i Brasilien i Macarena stadion, 110 000 pers. Jag lovar, de kommer smälla ut hela. Ja, allt. Alltså fattar du de fyra, de största fyra profilerna. Och så slänger in Big Nog mot någon annan Chauvin. Och sen så slänger in några. Lille Nog. Ja, han är skadad. Han kommer på, men då kanske han blir frisk. Vad är Chauvin för något? Chauvin, alltså en soldat. Vad heter det? En sån här. Stekspade? Nej. En Chauvin, han är en soldat. En knäckt luffare. Bra, där fick ni en liten speciell slangskola utav Hessi. Okej, vi går vidare till näst sista matchen som vi ska prata om den här galan. Robbie Lawler mot Rory McDonald. Vad tyckte du om det här, Mange? Ja, vad grymt. Jag gillar verkligen Robbie Lawler, det sa jag förra gången också. Men jag tycker han verkar vara en skön snubbe. Han går in och fightar. Så jag sa det, bra nedtagningsförsvar. Och det hade han också. Liksom. Det var inte alls så imponerande. Riktigt imponerande. Framförallt så gjorde han någonting som Rory McDonald inte gjorde. Han vågade riskera något. Men Robbie Lawler är en sån kille, och det är det som är så kul, att det finns kvar om där. Han är inte rädd för att förlora, han vill verkligen vinna. Precis. Och det ser man. Och det är den stora skillnaden mot. Jag tycker att Rory McDonald är en av de absolut största talangerna vi har inom UFC. Jag är helt övertygad om att inom ett par år så kommer han ha det där welterweightsbältet. Inte minst nu när GSP lägger av, för han vill ju inte möta honom och så vidare. Jag tror inte han kommer ha det, men. Är du, men är vi han 22, 23? 23. Han är så bra just nu, men man ser att det fattas grejer. Framförallt fattades det inställning i den här matchen. När han fick topposition så var det att han sa, hur ska jag göra för att riskminimera så mycket som möjligt? Och det är just det han inte har. Det är helt fel tänk. Jag tror att han kommer lära sig en hel del av den här matchen. Vad händer om jag går in i en sån här match med handbromsen i mot någon som inte har det? För jag tycker egentligen Rory McDonald har bättre fysiska förutsättningar än Robbie Lawler. Han har den här moderna MMA-fysiken. Han har väldigt långa armar och ben. Och jag tror att
han i längden så kommer han kommer lära sig någonting utav den här matchen. Han kommer få gå några grötiga matcher till, sen kommer han även få med sig det. Men jag tror inte han kommer vinna bältet. Visst, han är jätteduktig, han är jättestabil. Mm. Men han är en sämre variant av GSP tycker jag. Och tyvärr har han, precis, för han är ganska lång, så han har inte det där drivet i nedtagningarna som GSP har till exempel. Och sen har han inte den knockout-powern, utan han är stabil. Men han kommer aldrig kunna vara en så här obesegrad champ. För han har inte de, för det första har han inte de fysiska förutsättningarna att han är explosiv och att han är ett monster. Att han är liksom, utan det är stabilt. Det är jättebra allt han gör, men det är inte så här wow. Jag frågar dig, Hesse, vad har hänt med Lawler? Han har gått från att vara kanske lite medioker fighter till att verkligen ta det här stora klivet. Det är som Dana White har sagt. Förut tävlar han för pengar. Nu ser det ut som på primetime allt. Han har ganska bra med pengar. Han fick relativt bra betalt från Strikeforce och det ena och andra. Nu är han ute efter bältet. Han dedikerar sitt liv. Han åker till American Top Team och tränar. Det är ändå borta från sin familj. Han tränar med djur som Pitbull, Tyron Woodley, Hector Lombard. Alla de i samma viktklass. Och det är fantastiskt att han har bara utvecklats. Det jag måste tyvärr återknyta till Rory McDonald, som jag tycker Rory McDonald blir den nya Lyoto Machida. Inga risker, väntar. Kolla på Rory McDonalds match innan Jake Ellenberg matchen. Det känns som att så fort han kom upp till den här nivån, att nu en match till, då är det titelmatch, då har han slått på handbromsen, som Lyoto Machida gjorde. Nu ser man Lyoto Machida attackera. Såg du matchen mot Mark Nunes, hur bra det gick, attackera. Och det är det, kolla hans match mot Nate Diaz, hur han bara kastar honom som en trastocka. Kolla matchen mot Condit, hur han bara kör över Condit och tyvärr förlorar slutminuten. Jag faktiskt instämmer med Patrik här om att om han släpper loss alla tyglar, jag tror det är någonting med Firas och deras träningsregim. Jag tror kanske han måste byta team. Jag tror att han måste han kan inte playa safe, för att när han inte playa safe då var han helt fantastisk. Han var outstanding. Han var bra i brottning. Kolla matchen mot Che Mills. Che Mills en tuff stand-up fighter. Tog ner honom, ground and pound honom. Nu mot Robbie Lawler, han väntade. Du kan inte vänta mot en kille som slår så jävla hårt. Men tittarna blir desperat på slutet. Ja. Vad händer? Ja. Helt plötsligt kopplar han på den där jävla ground and pounden och håller på nästan att slå ut honom i sista 30 sekunderna. Man såg liksom att det finns där någonstans. Han måste bara hitta en tränare och en coach som kan få honom att bli lite jävla rovdjur igen. Fråga liksom till dig, Mange. Hur mycket kan det påverka en att vara med en coach som håller tillbaka en person som är mer aggressiv framåt? Nej, men det är klart att det påverkar jättemycket vilket team och vilken coach man har. Men jag tror också att det är något inom han som har hänt. Att han nu har varit så otroligt nära. Det har ju varit snack ganska länge nu om att han, ja, men han är the next big thing. Exactly. Och han är så ung, han är där uppe. En match till, två matcher till. Man undrar, vart det samma camp som GSP då? Om det har hållit tillbaka han lite på något sätt. Och sen, ja, det, alltså, just att hållas på toppen, det är en sak och när man är ung, han kommer in och han, allt är bara roligt. Det är liksom, han bara kör på, jag får slåss mot han, jag kör över han, det gick bra, jag vill fighta. Sen är det bara, nu är det den här titelmatch, nu kommer de stora pengar in, nu måste du börja prestera. Mm. Då måste han hålla kvar på toppen, det är alltid svårare att stanna kvar. Lite som GSP, som jag sa, att det är svårare att stanna kvar där uppe och han börjar bli rädd. Och förlora det han har, tror jag, istället för att vinna det han inte har. Vem ska han möta härnäst? Rory McDonald? Rory McDonald? Ja, jag har det klart. Ja. Han ska möta förlora av Carlos Condit och Matt Brown, som går av nu om några veckor i UFC Fox 9. Så det är oavsett vem av de två han får möta kommer bli en kaosmatch. Och han tappar inte så mycket. Alltså, jag skulle säga mot Matt Brown. Jag gillar Matt Brown. Jag tror det kommer tyvärr bli det, för att Condit kommer vara för tekniskt bra för det Matt tror jag Brown. Också. Så jag tror den matchen mellan de två, alltså Matt Brown som 30 sekunder bara boom. Då får vi se om Rory McDonald. Då är det bäst att han vaknar till liv. Exakt, det var tidigt. Jag tror att han kommer faktiskt gräma sig. Jag tror att han kände många gånger i den här matchen att han hade kunnat. Han plockade ner Robbie Lawler ett par gånger och han hade liksom lägen där han inte riktigt drev på. Och jag tror att när han går tillbaka och tittar på den här matchen och känner att fan, jag hade kunnat lösa det här liksom. Så jag tror att han kommer lära sig någonting utav det, och jag tror att det blir jobbigt för vem man än möter härnäst. Vem ska Lawler möta? Kanske vinnaren i den matchen. Ja, precis. Det just det, jag tänkte komma fram till det. Det är väl en ganska logisk match då.
Det vore Carlos Condit, Lawler, det vore ju en fantastisk match att se. Tyron Woodley då? Jag tror han, jag tycker han är ett steg efter ett de här. Han förlorade mot Jake Shields innan. Ja. Han ska, Tyron Woodley ska möta vinnare av Tarek Safedin och Jake Ellenberger som går i Singapore 4 januari. Ja, bra, tack. Nu har vi avklarat allting som är UFC, helgens förra gala här. Har vi ingen ny gala snart? Kanske. Men vi har tittartävlingen här, så jag vet att du älskar den här. Vi har självklart 2 stycken vinnare. Och vinnarna är för handskarna. Emanuel Henriksson, du har vunnit MM Sports MMA-handskar. Grattis! Sen har vi vinnare för Body Science Protein som är Samuel, nu kommer jag säga fel, Kaligi. Och jag vet att du jobbar åt en av våra konkurrenter helt enkelt i MMA-världen. Trevligt att du är så mycket på vår sida och tar till av vår information och våra nyheter så att du till och med deltar i våra tävlingar. Grattis, nu kan du dricka protein och bli stor och stark. Ser du Hessi så kan du submitta honom. Bra det. Vad starkt då, de vinner den här veckan. Är det nästa veckans tävling? Ser du Hessi så submitta honom. Submitta Hessi. Sluta nu. Hoppa på honom bara, bakifrån från sidan. Kanske ni kan göra det här snygga armlåset. Kolla in det här. Hade ni det? Om ni kan filma det där och leverera en sån på Hessi så skicka in det till Jackass.com så kanske ni kommer med på internationell tv. Men hur snyggt var det här, Mange? För mig som fightas vardagsmat. Nej, men det är väl skitsnyggt. Det är väldigt bra. Hessi? Ja, det är coolt. Det är ju, det är ju spektakulärt. Jag menar, om man ändå ska vinna matchen så kan man lika gärna göra det snyggt. Eller? Ja. Mm, precis, precis. Vi kanske får se något sånt här på lördagens gala Superior Challenge 9. Nu ska vi diskutera lite om det maincardet och vi börjar med main eventet som är Usama Aziz mot Jens Pulver. Mange, vad har du att säga om det här då? Ja, jag tycker det är ganska lustigt att det här är faktiskt main event också när de ändå hade Bessan Bjelkeden som 2 före detta UFC-fighters. Mm. Svenskar. Och den ena är bosatt i Göteborg också. Så, ja. Bara, nu har jag sagt det i alla fall. Men, jag håller med. Nej, men alltså, det är väl... Ja, jag tycker Jens Pulver känns ju lite som en... Eller känns lite. Han är väl en väldig föredetting. Så för mig och Sami Aziz, jättekul att han går match. Jag väntar fortfarande lite på att få se hans fulla potential faktiskt. Alltså, den meritlistan han har... OS i brottning. 2 gånger. Han har landslagsboxningsplats. Du vet, han är bra stående, han är bra i brottning. Jag tycker man ofta har sett lite för lite av hans brottning i hans matcher. Att han inte utnyttjar... Alltså han är så pass bra brottare och titta hur bra de i UFC klarar sig bara med brottning. Mm. Nu har Sami Aziz bra boxning också på det. Så jag tycker han ska använda sin brottning mer och vi kan få se hans verkligen fulla potential. För han har en otrolig potential men jag tycker inte han har fått ut det riktigt det han kan. Sen tror jag i den här matchen också, jag menar det är hans sista match i karriären. Han gör det på hemmaplan i Göteborg. Han kommer vara supermotiverad och taggad att göra någonting bra här. Jag undrar ju hur en kille som Jens Pulver kan hålla motivation uppe för en sån här match. Ett sånt här skede av karriären. Det här måste ju vara... Okej, en match till då. Lite daglön liksom. Jag tycker att det är lustigt faktiskt. För jag undrar vad han får för att han... Och det ska man ju säga, det var ju Jens Pulver sen, liksom kanske hans stora främsta egenskap. Och hans inställning och hans killer instinct liksom. Och sådär. Och jag vet inte hur man konserverar sånt så här 15 år in i sin karriär. Jassi, vad säger du om Jens Pulver? Jag tycker det är en sjukt konstig matchning. Finns det ingen bättre 145-poundare som man kan klippa från någon annan organisation? Cage Warriors eller... Nu är jag hardcore UFC-fan. Jag vet att Jens Pulver var stor back in the days 2002, 2003, 2004, 2005 och matcherna mot BJ Penn och allting. Men det känns ju som... ingen i Superior, eller ingen i Sverige vet ens vem Jens Pulver är. Så jag tycker det är
jättekonstig. Jag tror folk vet vem Jens Pulver är. Men jag undrar om folk ens vill se han. För det är ingen, han var inte sån. Fall någon bryr sig. Han är inte sån, han är inte sån legend liksom. Nej. Så att, alltså då hade ju Rampage varit roligare liksom. Exakt, att se. Men Usama är en gammal barndomsvän till oss. Vi är båda från Göteborg och som Mange sa, han sa det är perfekt. Usama, jag har själv aldrig sett någon mer explosiv brottare i hela mitt liv i svensk brottning. Alltså nu inkluderar jag alla legender. Till och med Ara, Martin, alla. Usama var så jävla explosiv. Redan som 15, 16, 17, 18 år. Han var med i OS i Atlanta 96. Så jävla duktig var han. Sen tog han uppehåll från brottningen i 4 år och tyckte det var jättepisstråkigt. Nej, men skitsamma. Jag kommer tillbaka och gör en satsning igen. Första tävling i SM, vinner SM och åker till OS igen 2004 tror jag det var. Och sen bara, nej, det var inget för mig. Nu går jag över till MMA. Och... Men det är det att han utnyttjar sin brottning för lite. Jag tror att han förlitar sig för mycket på sina händer. Och jag... Det är bara att kolla på Joe Warren och alla de här brottarna. Ben Askren, Danny Cormier, alla utnyttjar sin brottning och det har gått så jävla bra för dem. Jag tror att jag vill se Usama använda sin brottning och se explosiva. Och speciellt mot Jens Pulver som inte har brottning. Jag tror inte han har ens kommit upp till 80% av sin kapacitet, tyvärr. Men han kanske pikar på sin sista match. Ja, jag tycker det är... Där får man ju se också vad, som du sa, det är hans sista match, hemmaplan. Motiverare eller kommer det göra att han är helt livrädd och kommer safea? Han har ganska bra mentalt psyke faktiskt, ja. Om jag känner rätt. Där går vi vidare till nästa fight. David Bjelkeden mot Bessam Josef. Precis den matchen nu som ni tyckte skulle ha varit självaste main eventet då. Vad kan du säga om den här matchen, Mange? Ja, alltså som sagt, båda har varit i UFC och David... Alltså jag måste säga väldigt imponerad av David på den vägen han har gått också. Från att vara i Pride, vara i UFC, åka ut därifrån, förlora några matcher, fortsätta träna på, kämpa på. Och det är imponerande att se vad som driver han liksom. Att ha den driver fortfarande och fortfarande utvecklas. För jag tyckte matchen mot Diego senast var bland det bästa Bjelkeden jag sett. Och att han, det är kul att han fortfarande utvecklas och blir bättre. Och Bessam då, ja, var ju också UFC. Och, ja, han var, heter det, har ju ett bra stående game. Mm. Lite sämre på marken och lite sämre nedtagningsförsvar, tycker jag. Speciellt när jag såg mot norrmannen. Och innan han kom i UFC så hade han inte haft några riktiga prövningar. Så det här, jag tror att det är en tuff match för Bessam faktiskt. David tycker jag som sagt, hans stående med sparkarna har kommit till en helt ny nivå. Och hans mark sen tidigare är ju väldigt bra. Han är väldigt tight, han är svår att rubba, han är väldigt explosiv och stark också. Så, mm. Det är, Magnus sätter alla rätt tycker jag. Det känns som om David har switchat från att... Ja, nu har jag själv inte, nu pratar jag bara så som jag tror, att det är jävligt svårt att gå från Pride till UFC. Du är posterboy för Sverige, du är MMAs ansikte i Sverige, det var ju hype kring honom, allting. Och så gör han någon dålig match eller någon det, faller ur från UFC, alla helt plötsligt blir dina fiender, kallar dig för sopa, du är sämst. Hur mycket man säger att det tär inte på mig, det är näthat. Ändå bryr dig på no- det sätter sig någonstans, hur du än vrider och vänder på det. Och du vet, åka till Brasilien och tävla i parkeringslokaler och åka till Holland och tävla i så här mini-gympasalar. Och sen bara komma tillbaka, det tycker jag är sjukt säkert. Och jag tror, man ser det på hans mentalitet, jag brukar träffa honom ibland. Och sådär, alltså han har switchat om och det känns som han är hungrig och du vet, han fokuserar sig bara på sig själv. Han utnyttjar sina styrkor istället för att tänka på vad han är bra på. Han är, David har bra kondition, David har bra sparkar, David har bra top game. Koncentrera på det istället för att se vad han är bra på. Och det är sjukt imponerande att se och jag skulle gärna vilja se att han vinner den här matchen. Och jag skulle gärna vilja se att han vinner en match till och sen ser han i UFC igen. För att jag tycker definitivt med klassen som är idag i welterweight-klassen så skulle han platsa i UFC idag. Har du några tankar, Patrik? Jag tycker det ska bli intressant att se hur Bessam faktiskt har, har utvecklats. Faktiskt. Därför att han var ju den okändaste utav svenskarna som först fick kontrakt i den första galan i Globen. Och där hade han ju bara fightats på The Zone, på hemmaplan.
och levde ju inte riktigt upp till förväntningarna man hade den gången, utan visade han har fin boxning, men det brast lite i markgamet och i nedtagningsförsvaret. Och det är ju saker som det finns alla förutsättningar i världen att förbättra. Ja, han tränar och jag tycker liksom att han har så pass bra stående och så pass bra boxning, så att får han till ett hyfsat nedtagningsförsvar så finns det en intressant fighter i honom. Faktiskt, och det jag hoppas verkligen också. För det är också kul, han tränar ju fortfarande och han kör hårt liksom. Mm. Och se då hur han har utvecklats. För det har gått ett tid och man får inte glömma det, han har inte hållit på så länge. Mm. Han är ganska ny också inom MMA, precis som jag egentligen är. Och han utvecklas ju hela tiden, han har inte nått sin peak. Jag såg förresten att David fick sitt svartbälte samtidigt som jag började med MMA i BU härom veckan. Ja. Jag tycker faktiskt det är han som har sett sämst ut av alla svenskar som har gått UFC. Vem? Bessam, tycker jag tyvärr. Han har inte imponerat på mig. Han var trött mot Pappi. Känns som inte han var inte ens i den nivån av fighters. Och nu mötte han ändå två fighters som är ute från UFC nu också. Så att, nej, jag tror David kommer plocka hem det här 30-26 skulle jag vilja säga, om inte det är nu. Tyvärr. Mm. Vi får svaret på lördag. För er som vill åka till Göteborg och se matchen så kan ni beställa biljetter via Ticknet. Om ni inte tar hela vägen till Göteborg så har ni möjligheten att se matchen på Viasat och TV10. Där faktiskt jag och Mange ska få kommentera vår andra match för Viasat. Ja. Spännande. Yeah. Ja. Duktigt. Får kliva in och lyssna. Jobban. Sitter ni på galan så kan ni alltid koppla upp er via mobilen och lyssna på oss. Kommentatorerna. Ni kan nog välja mellan alla möjliga länders kommentatorer, men jag rekommenderar svenska för något annat udda språk. Vi har ju självklart tittartävling igen. Yes! Och nu, Mange, kommer din favoritdel. Det ni ska göra är att tippa rätt på de här vinnarna. Vem vinner mellan Jens Pulver och Usama Aziz? 2. David Bjelkheden mot Bassam Youssef. 3. Diego González mot Anton Kuivanen. 4. Martin Akhtar mot Damien Piheria. Chansar jag på där. Och sista frågan och den femte är: vilken MMA-sportsprodukt vann smaktestet? Där har ni det. Och det här är det ni tävlar om. MMA-handskarna från MMA-sport. Och proteinet från Body Science. Glöm nu inte att Alexander Gustafsson kommer gå en match i London i UFC mot Jimmy Manoa. Att vi på kimura.se säljer biljetter till den matchen. Så gå in på kimura.se och kolla upp det här. Hörrni, grymt! Mange, boom! Hesse 2, Patrik 3. Tack för den här veckan. Mitt namn är Paul Elvaje. Glöm inte att följa oss på kimura.se på Twitter, Facebook och Instagram. Och följ mig också då när ni ändå håller på att Paul Elvaje på Instagram. Tack och hej! GSP! Ja, eller hur? Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.